Kyrkans tidning har publicerat en debattartikel författad av en kyrkohede betitlad “Dags för Svenska kyrkan att starta skolor”. I princip har kyrkoheden tagit notis av två fakta. 1. Utan tillväxt dör kyrkan. 2. Personer som kan tänka kritiskt är svåra att få in som medlemmar. Båda dessa fakta leder kyrkan till barnen. Där finns potentiell tillväxt, där finns en potentiell auktoritetstro som han själv skriver. Med attraktiva skolor blir vi attraktiva församlingar. Glada barn och ungdomar i gudstjänster får vi på köpet. Ordet vetenskap, som är den grund som skolan ska vila på, nämns överhuvudtaget inte i texten. Jag menar, varför skulle den? Det är ju Svenska kyrkan vi pratar om.